Innan sammanträde och alla dessa världsliga ord som ska utbytas, så vi ställer oss kring kursord en stund och hålla andakt. Det gör helgarna helg som stundar. Och vad kunde passa bättre än att sjunga den psalm som är en stamsalm som har att helgarna helg och högtiderna kring sorg och ovinnelse. Härliga jorden 297. Jag tar för givet att ni kyrkvärdar kan den utan till, så att ge psalmböckerna till de som bättre behöver dem. Och ordförande kommer de att agera kantor. Ja, det är svår att byta och köra. Oj, 297. Det tar man sig att alla kan det utan till, så att man frågar varje gång. Nej. Kanske de ögonen man ska läsa för att förstå på något sätt hur
vilket brott det är som Jesus gör här mot den tradition han står i. Därför att de här bilderna han tar, salt och ljuset. När han säger till församlingen, ni är salt och ni är ljus. Både salt och ljus har den egenskapen att de inte, liksom, de är inte kvalitet i sig, utan de blir någonting när det tillsätts, eller hur? Saltet löses upp med någonting annat. Det är smak, det är konserverat, det är någonting bra. Ljuset ser inte riktigt, men vi ser allt det som ljuset lyser upp. Så det här är två väldigt starka bilder av att på något sätt att man har en vision, ett uppdrag, en gärning gentemot sin omvärld. Och då får vi minnas att i den judiska trosuppfattningen så är det väldigt accentuerat detta att vi är någonting separat. Vi är ett utvalt folk som ska med vår kallelse visa på någonting för sig. Det Jesus säger är att gå ut och bevanda er. Gå ut och vara någonting. Upplyft vad sammanhanget står i. Och det är naturligtvis det som Jesus själv i julen talar till judar, så menar han att det här ryms också i den judiska tanken. Men när religionerna har delat på sig senare så blir det på något sätt så att det accentueras dragen på något sätt emellan det judiska och det kristna. Men vi har ju anledning att besinna just detta att vi är som kristenhet. Vi är inte kallade att odla någonting själva, utan just i relation till den omvärld som vi står i. Att låt världen se era goda gärningar. Låt världen inspireras. Lyft upp, förvandla, vara en del av. Av ljuset som lyser, av saltet som syrar. Så det är en väldigt vacker och engagerad bild faktiskt som Jesus. Och jag tänker att det är en fin text också att få inleda ett sånt här möte. Vi som ska råda över sig. Så vi tar med oss de orden och så ber vi. Vi tackar dig, Herre, att vi får stanna sig kväll här i vår kyrka. Och vi ber dig om goda tankar, kloka tankar. Och med god anda hos sin namn, så att vi tillsammans tänker bättre. Vi ber för den här kyrkan som vi berör över. Att den får vara salt och ljus här på det här berget. Och den här sen. Att det får finnas bland människor så att vi genomsyrar och lyfter. Att det är din godhet, Herre, som får lysa med oss. Om detta ber vi i Jesu Kristi namn. Amen. Och då lämnar jag ordet till vår kantor som har vandrat till ordförande. Tack så mycket. Tjugo är det. Jag blev faktiskt erbjuden att jag fick ha jobb som kantor i tidigare kyrka en gång för länge sedan. Men jag tänkte nej, det är säkert och bäst för alla parter. Hjärtligt välkomna alla som har hit, ni som sitter här och alla medlemmar som följer oss på församlingens Facebook-sida. Jag förklarar mötet öppnat. Och med det kan vi fastställa dagordningen. Finna så. Då går vi till punkt nummer två och då lämnar jag över ordet till vår kanslichef. Hörde nu? Ja. Då ska jag berätta uppropet här och jag kommer läsa upp er i nomineringsgruppsordning. Börjar med arbetet i Socialdemokraterna, Anders Wallner. Ja. Åsa Karlsson. Ja. Raina Hollander. Ja. Ingmar Lidö. Ja. Thomas Ölberg. Ja. Katrin Dissén. Ja. Isak Karlund. Ja. Yvonne Strömberg. Ja. Johan Tetzler. Inte närvarande. Sara Fanny. Ja. Niklas Polin Jamajev. Frånvarande.
Örjevård Grönström. Ja. Ersättare Kent Björnkjön. Omvarande. Bror Eriksson. Ja. Och Carina Lendgren. Ja. Borgerligt alternativ, Lars Richter. Ja. Annette Hellström. Ja. Inger Kendel. Ja. Och Tite Bergqvist har annat med det. Centerpartiet Maria Nord. Ja. Lars Berg. Han är förhindrad. Förhindrad. Ragnhild Lebsö. Också förhindrad. Ersättare då Bengt Dahlstedt. Ja. Och Gunilla Hansson. Ja. Då menar jag att Bengt Dahlstedt och Gunilla Hansson går in för Lars Berg och Ragnhild Lebsö. Partipolitiskt oberoende Svenska kyrkan. Agneta Landin. Ja. Eva Berge. Ja. Lars-Olof Landin. Ja. Marianne Tentander. Ja. Och Maximilian Björken. Dåvarande. Per Larsson. Ja. Och Cecilia Landin. Ja. Peder Ås. Dåvarande. Då menar jag att Per Larsson går in för Maximilian Björken. Och sen har vi då Sverigedemokraterna. Henrik Åkerlund. Ja. Karl-Otto Samson. Ja. Och så vänster i Svenska kyrkan, DISK. Ann-Marie Strömberg. Ja. Carita Stenbacka-Tennisakis. Ja. Kaja Lander. Ja. Erik Broström och Alman Förvinder. Stig Jonell. Ja. Anita Hedberg. Ja. Olivia Bergman. Frånvarande. Maria Andersson har använt förhinder. Lena Eriksson. Ja. Saga Berri. Ja. Agneta Norberg. Ja. Inga ersättare. Tack. Kan vi fastställa röstlängder? Ja. Då står vi välja två justeringspersoner som Henrik Åkerlund. Förlåt? Henrik Åkerlund. Henrik Åkerlund. Ann-Marie Strömberg. Och Ann-Marie Strömberg. Kan vi välja dessa? Ja. Då är det som så att protokollet ska justeras senast 14 dagar efter sammanträde. Det ska anslås den senaste andra dagen efter justeringen och får inte tas ner innan överklagandeperioden har gått ut, det vill säga att regeringen fyller på. Så att protokollet kommer att finnas tillgängligt för justering tisdagen den 15 november klockan 1 där framgångsexpeditionen. Och sen då kommer den att anslås två dagar senare, den 17 november, och tas ner onsdagen den 8 december. Tack. Då går vi till punkt nummer 5. Fråga om sammanträdet utlyst i lag och ordning. Där uppnåelsen satts upp på församlingens anslagstavla den 20 oktober och sändes ut till ledamöter och ersättare samma dag. Och har även annonserats på församlingens hemsida. Kan vi hantera att sammanträdet utlysts i lag och ordning? Ja. Och då har vi fått kungörelse av protokoll från stiftsstyrelsen. Så lämnar jag över ordet till kansliet. Ja, vi har fått ut två stycken beslut från stiftsstyrelsen. Det första gäller då att utse ersättare för att invarande mandat 2022-2025 efter avgående redan mot Madeleine Nylander som har avflyttat från Socialdemokraterna och som ny ledamot har utsett Niklas Bolin Janajev. Och då det saknas ersättare, eller är det kontentuellt att ersätta
ersättaren Niklas Bolin, där gärna Jesus vore femte ersättarplatsen vakant mot förstoden av innevarande mandatperiod. Det andra beslutet som är daterat den 2/9/2022, det innefattar ett beslut att utse en efterträdare störst innevarande mandatperiod 2022-2025 efter avgående ledamot Christer Wik som är Socialdemokraterna som är avbrutad. Och till ny ledamot utse Öregård Grundström. Och på samma sätt där då det inte finns någon kandidat att utse till ny ersättare så får Socialdemokraternas fjärde ersättarplats vara vakant för återstoden av innevarande mandatperiod. Tack så mycket. Då går vi vidare till punkt nummer 7, fastställande av uppdaterat arvodesreglemente. Det hoppas jag att ni alla har läst i bilaga 3. Och där lämnar jag ordet till Kaja och Land. Jag vill bara att man ska stryka en mening som har kommit med för mycket. Det är på sidan 1, paragraf 2. Under årsarvode utges till, så står det näst sista raden med kyrkvärdar utsedda av kyrkorådet, och det gäller inte. Utan det som gäller är det som finns med på, i paragraf 3, tredje paragrafen, där det är vi får, alltså kyrkvärden får per förrättning och inget årsarvode. Så det ska bara strykas. Då yrkar jag på att det stryks. Tack så mycket. Alla lyssnar med blank. Det är någon annan som vill ge ordet. Är det det du går till slut? Då finns det ett yrkande och det är från Karolander att stryka köpvärdar utsedda av kyrkorådet under paragraf 2. Kan vi med det ändringarna godkänna arvodesreglementet? Ja. Någon däremot? Då finner vi att det är. Och då går vi till punkt 8, fastställande av policy för uthyrning av utgångarna 20 rum eller annan lokal genom Hägerkens församling inklusive relaterat avgiftstaxen. Och det har ni läst om under bilaga 4. Jag vill lämna ordet till 20 rum. Jo, det var ju inte länge sedan man tog den här uthyrningspolicyn. Men det är alltid så när det prövat på verkligheten att man inte ser lite missar. Och en av dem var ju faktiskt att kvarterskyrkan på Kallen inte var upptagen som kyrkan. Men det är också ganska efterfrågan att vi har helt enkelt stoppat in den på samma plats som Brudals kyrka som ju är i kommunistiktet den här kyrkan har. Så att det är den ändringen gjort. Plus att det visade sig att när vi antog det här dokumentet då var två av bidragarna utgångsavdeles ordningsföreskriften och det avtal som skulle motfölja en utgivningsförfarande. Det visade sig att de där vill man ibland anpassa lite grann, och framförallt ordningsföreskriften kan man också behöva uppdatera i takt när man lär sig att det behövs helt enkelt nya ordningsföreskrifter. Så att förslaget är att vi lyfter ut de bidragen och har lite dynamiskt ett arbetsdokument bredvid helt enkelt. Och att det här policyn utgörs helt enkelt av vilka avgifter som gäller under den här avgiften och så vidare. Så att det är i korthet att de förändringar som gjorde. Tack så mycket, kyrkoherde. Är det någon som vill göra ordet? Kan vi gå till beslut? Ja. Kan vi gå fastställa policyn för utgivning och utlåning av 20 eller annan lokal inom Hägerkänslan? Ja. Och då kommer vi
alla har väntat på. Men vi har 49 föredragande av verksamhetsplan och budget för 2023. Och då börjar jag med att lämna över ordet till kyrkorådets ordförande, Christer Wik. Tack ordförande och tack alla som har kommit hit ikväll. Nu kanske ni undrar, men vad gör han här? Jag har ju faktiskt nu sett ett papper på att han har flyttat. Vi är aldrig av med honom. Och då är det så här, kära vänner, att jag har ju flyttat från församlingen och är därmed inte en del av kyrkofullmäktige. Men mitt engagemang för församlingen lever kvar. Det lever kvar så mycket att efter att ha frågat dels min egen nomineringsgrupp, men också de andra nomineringsgrupperna i kyrkorådet, kanske inte så formellt, men pratat, att jag har, precis som kyrkoordningen då möjliggör, valt att sitta kvar som kyrkorådets ordförande mandatperioden nu, för kyrkorådet är valt för mandatperioden. Och därav så är jag kvar här. Och därav har jag också då fått ordet här i en liten kort stund för att prata lite grann inledande om verksamhetsplan och budget. Det kommer ju kyrkoherden och kanslichefen att prata mer om senare. Men jag vill bara säga hur otroligt glad jag är att vi tillsammans i budgetberedningen som sen kom till kyrkorådet då, har jobbat med alla församlingens nomineringsgrupper i att ta fram det här förslaget. Det är en styrka när vi har fått väga våra respektive perspektiv och ingångar i ett arbete som ju för alla är för Svenska kyrkan Hägerstens bästa. För jag blir så otroligt glad när jag idag på morgonkaffet möter en församling på morgonkaffet på mitt jobb som säger: Christer, jag fick ett ljus i morse när jag kom upp på tunnelbanan. Det är fantastiskt. Eller när en annan bekant till mig som har bott i Gröndal en stund, hon bor inte kvar, säger: du vet, den här kyrkan där nere, det liksom suger tag i mig. Jag vill bara gå in, säger hon. Och när man möter de här människorna så blir man så himla glad att man är, det är ju inte jag församlingsbo längre, men att jag får med och leda och styra den här församlingen. Tycker det sker så otroligt mycket bra saker. Och nu har vi då en gång bäddat för att det ska fortsätta att vara så. Med de resurserna vi har, med de kunskaperna vi har. Vi ska fortsätta att vara Stockholms bästa, säger jag, musikförsamling. Med körer, med vår nya orgel och vad det är. Vi ska fortsätta ha en framåtriktad diakoni som ser äldre människor, som ser flyktingar, som ser yngre människor som har behov av både omtanke, samtal och kanske i vissa fall resurser i form av pengar för att äta sig mätta. Det är det som hela den här verksamhetsplanen och budgeten går ut på. Och med de orden, jag får inte yrka någonting, jag är inte ledamot. Men med de orden säger jag, kyrkorådet står i alla fall enhälligt bakom den här verksamhetsplanen och budgeten. Och det är jag väldigt stolt över. Och med det så tackar jag för ordet. Tack! Tack! Då lämnar jag över ordet till kyrkoherde Kristoffer Nilsson. Som inte heller är medlem av fullmäktige, utan det har rätt att närvara. Ja, som ni ser, ni har ju fått ett dokument som jag hoppas att alla har läst, bilaga 5, som är vår verksamhetsplan och budget. Och jag kommer att inleda när jag pratar om just verksamhetsplanen. För att det är där man börjar i ett budgetarbete, vad är det vi är satta att göra. Sen kommer Anna-Karin, det kan bli chef att berätta lite mer om siffrorna och hur långt vi är, hur visst måste vi göra också i kraften. Jag skulle vilja bli att ni öppnar redan fram sid 7. På den här sidan så beskriver vi lite grann hur arbetsgången har varit för den här verksamhetsplanen. Och som Christer antydde så bildades ju en budgetberedning då där alla de nya skulle kunna vara representerade av en ledamot. Och då fick man helt enkelt ta med sig från sin nomineringsgrupp de prioriteringar som man vill se för nästkommande år. Och när ni ser den senare delen av den här sidan, budgetdirektiv och 20-rådet, där ser ni frågesvar sammanställt då, de prioriteringar som lyftes fram under det mötet. Och det var väldigt spännande samtal faktiskt. Jag går inte in i detalj, det är ganska många punkter.
Det som sen hände var att jag tog med mig den här listan och sen så hade vi en stor personalsamling med hela den stora personalgruppen och där fick man sätta sig i de, man säger, de arbetsgrupper vi har för respektive målgrupp som församlingen arbetar mot. Och så fick man smaka lite grann på de här direktiven och se hur kan vi ombanda dem till mål, till del av verksamhet. Sen ska vi säga att det finns också i församlingen, och det finns ju en delar som är stadgade av kyrkoordningen som vi faktiskt gör och saker som också är underförstådda i långsiktiga satsningar som församlingen ägnar sig åt. Så det finns ju mer som en slags bas. Så att om ni vänder över till sin 8, där hittar ni då de arbetsgrupper som, eller vad ska man säga, ni hittar slutsatsen av de arbetsgrupper som har jobbat då med verksamhetsplanen. Och de sorterar under rubrikerna kyrkliga handlingar, som ni alla vet, är ju dop, vigsel, begravning. Det kan också vara konfirmation, men de har lyft ut att det är en annan typ av verksamhet. Vi har arbetet kring barn och familj, barn och 0-12 år. Vi har vår utåtriktade verksamhet som främst i nuläget är den verksamhet som vi visar på skolorna med runt om i församlingen. Sen på sidan 9 så hittar ni målen för konfirmand och ungdom. Vidare vuxenverksamhet. Diakoni, som Christer nämnde, på sociala arbete. Och sen på sidan 10 så är en lång rubrik om kör och musik. Och det här kan man säga, det här är våra pastorala områden. Pastoral betyder alltså det här är samma församling kring kyrkans tro och liv. Så de har ju stödjande personer också. Och nu skulle jag vilja att ni också sätter en tumme mellan sidorna 20 och 21. Och det är framförallt 20 som man ska ha lite i åtanke. På sid 20, jag hoppas att ni framgick när ni läste det här. Där ser vi budgeten per område. Tyvärr kan man inte få det nedbruten på samma sätt som vi jobbar, utan det är lite andra rubriker här. Det har att göra med redovisningsplanen som ska vara lika för alla församlingar. Den är nämligen strukturerad efter den grundläggande uppgiften. Gudstjänst, undervisning, diakoni och mission. Vi gör en liten annan uppdelning i vår församling av funktionella skäl. Det är så församlingen jobbar bäst mot de här målgrupperna. Om vi håller oss tillbaka lite grann då, om vi har en tumme på sid 20. När ni läste under de här rubrikerna om våra pastorala områden, då ser ni att det är några ord som är då kursiverade. Och det är helt enkelt våra de verksamheter som beskrivs. Om vi tittar till exempel, om vi börjar på sid 8. Där vi har barnen, något från. Då dyker det upp en massa saker. Det är öppen förskola, fredagsmys och kyrka, månbussar och småstjärn och musiklek. Och fiskar, pax, boende och kyrka efter stort sett och så vidare. Så att jag har inte varit så detaljerad och berättar vad allt det här är. Är man inte singa så kan man utforska det själv också. Vi har en hemsida där står det väl beskrivet om vilken typ av verksamhet det här är. Det som jag tycker på den pastorala sidan man kan lyfta fram, det är några satsningar som är lite tyngre rent ekonomiskt än de andra. Och då skulle jag ta fram konfirmand och ungdom som en av de områdena. Och det är kör och musik. Konfirmand och ungdom, det är ju väldigt mycket lägerverksamhet. Vi budgeterar för 150 konfirmander nästa år. Och jag tror nästan att vi har kommit upp det redan i anmälningen. Så att vi är redan vid den mål som hade satt i 2025. Och det är ju jätteglädjande. Och det är ett tecken på att när man väl får framgång i ett område, då rullar det av sig själv precis. Men det här gör ju också att ungdomsbiten följer med. Därför att man har hälften av dem aktiva till detta, och då är det 45 ungdomar som ska få läge. Plus de som redan var aktiva. Så att jag skulle säga att ett verksamhetsår så har vi säkert 250-300 ungdomar som är aktiva i församlingen. Antingen som konfirmander, eller som ledare, eller som fortsätter. Och jag tror ju väldigt mycket på lägerverksamhet. Jag tror att det är där man knyter an till varandra. Där man bryter loss från sina sammanhang och hittar ny orientering. Men det är dyrt. Men jag tycker att det är värt alla pengar. Och ni ser ju att inte mycket
Kofferman var inte verkligen mycket, men med kort undervisning ungdomsspriten till 20. Det är ju stora ökade kostnader där. Men det är som sagt bara en investering i kyrkans framtid. Sen har vi musik, nämnde jag också kör musik. Jag får räkna ihop de här körerna till 21 eller 22 körer. Det är de små församlingar som kan stå till för mycket körverksamhet. Många av dem är ju yngre körer. Och de, ska man säga, genererar så mycket kostnader, verksamhetskostnader. Men de äldre körerna vill gärna att man åker på körresor, att man uppträder i andra kyrkor. Att man gör en eller två konserter per år. Och ni som går här mycket på musikaktiviteten, ni vet att vi satsar ju. Det är mycket instrumentalister, historister. Och det är väl också ibland mindre kammarmusik eller bara solister som spelar i några små kyrkor. Så att det här är ju det är en stor verksamhet. Det är en stor verksamhet. Och det är någonting som vi låter få kosta i vår budget. Om man tittar rent på vilket område som har störst budget, så är det gudstjänster och kyrkliga handlingar, och de nämns ju inte specifikt i budgeten, men för mig så är det också så underförstått att en kyrka firar gudstjänster. Och det är klart att när vi arbetar med gudstjänstförnyelse i distrikten, då finns ju de här budgetdirektiven med oss, så jobbar vi för att lyfta ett perspektiv av existentiell hälsa och så vidare. Men det blir väldigt platt om man skulle målsätta det här. Det är vad kyrkan gör att fira gudstjänster. Vi firar ungefär 240 gudstjänster, 200 huvudgudstjänster och 120 kvällsmässor på ett år som samlar människor på olika sätt. De kyrkliga handlingarna är ju också, det är dels det vi gör själva här, men det är också så att ganska många av dem äger rum på andra orter i våra församlingsresor. Här visar vi kleringkostnader för dem, att vi betalar ifall de åker hem till hembygden någonstans i Sverige och vill ha sitt dop där, då betalar vi för det. Och det är närmare, jag tror att det är 600, jag vet inte hur många, en halv miljon där som är budgeterat för alla sådana. Det är chansar lite grann, det kan man ska göra. Det är ganska mycket pengar ändå som vi lägger ut på att man ska ha den friheten. Och det är viktigt, tror jag. Vi kan inte välja att det är så 20-åringen ser ut. Om man går vidare, sen har vi våra stöttande funktionerna. Vi har våra husvärdar, vi har vår serviceadministration. Förlåt, vi har på sin 11, ska jag säga också. Vi är på den avdelning som är runt hela här rummet, som man får sända om där just nu, kommunikation. Och de här avdelningarna, de jobbar ju med att de andra avdelningarna ska kunna ägna sin tid mot att helt enkelt arbeta mot församlingen och med församlingen. Och de målen handlar mycket om att om effektivitet och transparens och på något sätt ska vara välkomnande för våra medlemmar som kommer hit och kanske. Kommunikation, det hoppas ni har märkt. Vi jobbar ju och kommer ännu mer jobba på kampanjen, synliggöra olika dimensioner och kyrkliga. Vi arbetar med att målsätta och mäta räckvidden av olika kommunikationsinsatser. Sen har vi några områden som inte är det pastorat arbete med stödjande verksamhet, utan det är lite vår hälteområde. Dels så har vi den miljödiplomering som inne i ett år sedan och som slutfördes nu skojas. Den ska ju inte stanna, den ska ju fortsätta, och det är också en del av direktivet. Att vi ska arbeta med att det är bättre på att tänka miljömässigt i våra fastigheter och församlingsresor och annat vi gör. Så det är dels att vi sparar miljön och sen det föredrag och trovärdiga emot i det vi pratar om, våra skapelser. Sen har vi ett internationellt arbete, och just nu så har vi ingen internationell grupp som jobbar med något projekt för sig, utan vi ansluter till Svenska kyrkans nationella nivås kampanjer som vi har. Och det är en kampanjkatalog som finns. Sen har vi ett typ av mångfaldsarbete. Det syns inte så mycket i budgeten för att det kostar inte så mycket, men det handlar mycket om att ytterligare sprida den mångfaldsvision vi har, att inbegripa våra ideella medarbetare, våra extra medarbetare och så vidare. Och
mer inkluderande arbetssätt över hela organisationen. Sen har jag sista rubrik på 13 och det är ju Västertorp. Vi hoppas fortfarande att det kan bli av. Vi har en hyggdomshet på grund av svårigheter att landa ett lokalt, ett avtal lokalt. Men vi har testat att köra sommarsång i parken i Västertorp och det kommer många familjer och vi har ett stort gensvar. Så drömmen om Västertorp lever, men det är beroende av faktorer som inte själva stödjer. Men vi ser också ungefär mycket pengar som vi budgeterar på. Sid 14 som är personalstaten, det ska Anna-Karin läsa lite mer om. Jag ska nämna precis 15, så det här är intressant för kanske mest för kyrkorådet som är ju arbetsgivare. Men man har ju dels våra lönekostnader, men vi vill också vara rekryterande miljö, vi vill vara miljö där de som är anställda får utvecklas och fortbilda sig. Och ni kan läsa här att det finns pengar som är anslagna för det. Och så stödja den utvecklingen så att vi är en attraktiv arbetsgivare. På sätt 16 hittar ni arvoden till alla aktörer som finns här i rummet. Det har vi nyss antagit, så det tar jag bilen att alla har koll på. På sätt 17 har vi en investeringsbudget. Den kommer Anna-Karin att beröra lite mer. Jag ska nämna det. Det finns några projekt som inte är med som utreds av fastighetsdoktor. Så det kan eventuellt dyka upp under året sen att fastighetsdoktor och kyrkorådet föreslår ytterligare åtgärder. Men det får vi se när det gärna landar. Och sen slutligen så har vi på sin, eller inte slutligen men nästan slutligen så har vi på sin inför barnkonsekvensanalys. Det ska man ju alltid göra. Vi står till slut med budget där, vi står till slut till slut. När vi funderar på hur de förändringar vi gör i den här budgeten, det är konsekvenser det får för barn och för unga. Och det som sticker ut där mest är ju att den tvååriga projekten som vi har på ungdomssidan för att börja bygga upp ett arbete för de åldrar som vi kallar för tweenies, det vill säga 9-12, alltså före tonåren. Vi kommer att dra in den tjänsten och se om vi kan lösa det. Jag tror att det finns personella resurser att lösa den verksamheten ändå. Ja, och sen lyfter vi fram också det positiva. Vi satsar mer pengar på kommande verksamhet. Och det är ju gott att få lyfta fram det. Avslutningsvis då, ska jag säga någonting om flerårsplanen. Dels så är det så att vi under det här budgetarbetet, det är ju så att vår nya kanslichef Anna-Karin har satt tänderna i den process som leder fram till det här. Det finns en hel del slutsatser. Det verkar som att det sätt vi gör saker på idag att helt enkelt överbudgetera. För att budgetarbetet är för utspritt på för många anställda. Som alla tar det lite grann och så. Och det finns något smartare sätt att göra det på, men nu har vi ändå varit liksom lojal med den tradition som har rådit. Men det kommer att komma lite nya bud inför nästa för att få en exakt budget. Men om man bortser från just militära processen så är det ju så att vi, när jag skrev det här, det är några veckor sedan och det kvarstår ju. Det finns en stor oro i ekonomin och energipriser. Vi har ganska höga uppvärmningskostnader här. Vi är beroende av våra med, alltså vi är en återspegling av våra medlemmars löneutveckling och ekonomisk utveckling. Det är klart att om det slår till liksom en negativ ekonomisk utveckling kommer det märkas på oss också. Dock ska jag säga att det kanske andra kommer att återkomma till, men vi har faktiskt, vi har budgeterat med ungefär 200 000 mer uppvärmningskostnader och det kommer inte räcka, kan jag säga direkt. Men, som jag just nämnde, det finns så mycket luft i budgeten ändå. Så att det vore onödigt att ta höjd med ännu mer inflationsräkningar, ekonomiska eller energipriser och sånt. Vi kommer klara det då. Vi är helt säkra på det. Nåväl, jag var långrande nog märker jag. Men det här var min presentation av verksamheten. Och vi kommer strax höra mer om siffrorna. Men om du har synpunkter på
på... Jag tänker att vi gör så här, Kristoffer. Ja. Anna-Karin får föredra först och sen så öppnar vi på. Det är så. Ordförande har svarat, tack. Så, varsågod, kanske. Jag tänkte, Kristoffer har på föredragningssätt gått igenom själva verksamheterna och ja, verksamhetsområde för område och knyter dem väldigt klokt till den här budgeten då, som är uppställd av vår verksamhetsområde på sidan 20. Och det kan man ju säga, den budgeten är ju den är standardiserad, men den är uppställd också utifrån den interna organisationen så att säga. Sen finns det en motsvarande budget som mera speglar det externa sättet att se på verksamheten och som också knyter an till årsredovisningen som är så småningom ska godkänna till våren då. Och det är ju den resultatmodell som finns på sidan 5 och jag tänkte mer fokusera på den. Har några frågor som går bra att ställa dem naturligtvis. Den inleds ju då överst med verksamhetens intäkter och där framgår att också kyrkoavgifterna och begravningsavgifterna eller kyrkoavgiften då. Och det är då nettot av den kyrkoavgift som tas ut som är då 73,5 öre per hundralapp. Och den beräknas ju på, så att säga, den är egentligen preliminär, men den beräknas ju då på som ett förskott på de deklarationer som är klara, det vill säga 2021 års siffror. Och sen så får man en slutavräkning på årsförskjutning, det vill säga på 2019 års siffror. Och den totala kyrkoavgiften som är framsimulerad, den ligger på 100 miljoner 379 000 kronor. Och sen så avgår det en ekonomisk utjämningsavgift på 26 miljoner 145 000 kronor. Som netto då blir 74 miljoner 234. Och här finns naturligtvis en viss osäkerhet i det här. Det här ska jag säga är simulerat på septemberprognosen för att det var det som vi hann på fram. Tänk att det är på samma sätt som föregående år. Sen så, utöver det när det gäller intäkter, så har vi lite intäkter för uthyrning. Och det är ju det att vi hyr ut en viss del av vår IT-teknikers tjänster, 35% till Brännkyrkan. Det är också vi hyr ut parkeringsplatserna bakom. Totalt så blir det 440 000. Vi har clearingintäkter, det vill säga clearingintäkter för förrättade dop, vigslar, begravningar och konfirmationer från andra församlingar. Vi är lite erhållna gåvor och egna kollekter. Det där är kollekter från egen verksamhet. Det är den där kollekter som tas upp i samband med konserterna. Och så har vi övriga intäkter och där ingår då gravskötsel. Ersättningen som är garanterad på 944 000 från Stockholms stad. Och sen är det lite entréavgifter på knappt 200 000 och deltagaravgifter på 265 000. Så totalt sett så summerar verksamhetens intäkter till 76 miljoner 757. Från detta ska då dras verksamhetens kostnader och där kan man ju se att det är egentligen två klumpsummor. Det är personalkostnaderna och det är övriga externa kostnader. Och personalkostnaderna, de är ju baserade på den personalbudget som också finns med i den här tapeten som vi har skickat ut. Jag ska gå igenom lite kort, men i korthet så är det ju 60 personer anställda som motsvarar ungefär 54,05 tror jag det på heltidstjänster. Och det blir den här lönekroppen då på 40 miljoner 367 000. Sen är det lite övriga personalkostnader. Det är kostnader för vår personalkonferens. Hälsoundersökningar. Det är djurbord. Det finns lite kostnader för handledning. Och friskvårdsbidrag och sådana saker. Som totalt summerar 1,8 miljoner 36 000. Sen har vi då övriga externa kostnader. Och det är ju egentligen alla de kostnader som verksamheten drar i olika former. Och där är det som ni ser en ökning med 3,8 miljoner i budgeten från föregående års budget. Eller innevarande års budget ska jag säga. Och 28 miljoner till väldigt många. Och
Där kan jag säga att de stora kostnaderna i det är ju att vi har budgeterat för en samverkan med kyrkans fastighetssamverkan på 825 000. Ökade elkostnader på 250 000 ungefär. Västertorp ingår där med 766 000. Vi går ju över till den här gemensam IT-plattform till Svenska kyrkan. Det gör vi inom 2 veckor. Och det gör att kostnaden är 300 000 nästa år. Och sen är det lite böter som ska köpas in och så. Men som sagt, det är de större posterna som förklarar skillnaden mellan åren. Så totalt så är det summa övriga verksamhetskostnader kostnader på ungefär 32 245 000. Ytterligare kostnader sen, det är ju av- och nedskrivningar på de befintliga byggnader, inventarier och installationer som församlingen har. Och det där tar man fram genom att simulera, när man lägger in det systemet så simulerar man, och då ska man veta att de här, ni ser att det är ganska oförändrade kostnader mellan budgeten för 2022 och 2023, och det inkluderar då alltså orgen. Som jag vet att orgens kostnader på drygt 20 miljoner är fördelat på 50 år, för det man tror att så länge som den kommer att vara. Men eftersom själva huset är över 60 år, så det är många delar som redan är precis på väg att skrivas av, så det gör att den totala avskrivningskostnaden inte blir så stor, alltså skillnaden blir inte så stor helt enkelt. Det här slutar, eller vårt eget verksamhetsresultat som är negativt på knappt 300 000, 286 000, men då tillkommer ju ränteintäkter och aktieutdelningar som man vill säga på 1,7 miljoner 51 000. Och så behöver jag ränteintäkter från kyrkans kyrkonto. Så att totalt sett så får man, har vi räknat fram ett budgeterat resultat på 1,5 miljoner 45 000. Och det är exakt då det belopp som finns i den här så att säga, interna budgeten som är uppdelad på verksamhetsområdet som finns på sidan 20. Så de här totalt speglar varandra, de är bara sorterade på olika läger kan man säga. Ja. Innan vi lämnar den här sidan fram. Bror, du får jättegärna komma fram och prata. Du var klar med sidan fram? Ja, det är. Bara frågan, man har sagt att man måste gå fram till lyften där. Det är bara att man ska få höra vad det var att säga. Nej, det är så här. På den här första raden på verksamhetens intäkter, då ser vi ju där då utfall 21, budget 22 och budget 23. Då satt jag bara och glömde, hur kommer det sig då att det är en så stor differens mellan 21, 22 och 23? Mellan 22 och 23 då är det alltså en differens på 4,7 miljoner. Men på mellan 21 utfallet och 22 då är det ungefär 900 000. Och det är möjligt att du förklarade det att jag inte riktigt uppfattade din förklaring. Alltså, men skillnaden ligger ju på den översta raden, kyrkoavgiften och begravningsavgiften. Det är där differenserna är. Vad sa du? Alltså, det är på den översta raden som har det. Precis. Och det beror ju på då att förra årets, alltså det här är nettobelopp, det var det jag försökte beskriva. Det är nettobelopp där man, som består av kyrkoavgiftsuttaget, de här 73,5 varorna per 100, minus den ekonomiska utjämningen. Och det är ju en prognos som, alltså man får ju siffrorna ifrån, jag får siffrorna ifrån en formell nivå, och så får man en simuleringsmodell som man då lägger in det här och så räknar man fram de här beloppen. Och den stora skillnaden, det ligger liksom på två nivåer kan man säga. Dels är att kyrkoavgiften mellan åren utgår, alltså den kan antas öka så här pass mycket, från 95 miljoner till 100 miljoner, men också att den ekonomiska utjämningen, alltså kostnaden då, ökar en och en halv miljon ungefär, och det är skillnaden mellan de här mellan åren som gör att det går upp 4 miljoner ungefär. Men det är alltså motsträckning, alltså vad man gör är att man ska försöka förklara det är att
Man får en modell, en Excel-modell från nationell nivå med ett massa antaganden i den. Och så får man en prognos från nationell nivå hur de tror att kyrkoavgiftsunderlaget ska utveckla sig. Och så får man samma sak för själva ekonomiska utjämningen. Och det får man först i augusti. Och sen, sen räknar man nationell nivå ut det här i slutet på augusti. Så man får liksom en preliminär minifasit, om man säger det så. Och så kommer det nya siffror i september. Och då letar man in och räknar på det också. Och då kunde jag konstatera att ifrån de preliminära siffrorna från nationell nivå till det som är simulerade, så skiljer det 148 000. Så jag menar, det ligger ungefär rätt så. Man kan alltså anta då att när siffrorna är klara, eller ja, hur man nu skulle tycka. Ja, januari kan det vara. Ja. Då kommer utfallet vara... ungefär 74 miljoner. Det kommer vara... Ja, det är det så. Det är därför det är så liten skillnad mellan budget 2022 och utfall 2021. Därför att det ska överensstämma ungefär, men det vet man ju inte förrän man har kommit i januari. För det här med alltså, i den här stora siffran som jag har haft. Ja, nu så ligger alltså kyrkoavgiften är ju del i den här prognosen då. Alltså kyrkoavgiften är en prognos. Ja, precis. Ja. Jag menar, alltså, antalet medlemmar till kyrkan kommer ju inte att öka. Nej, att minska. Nej, det är en väldigt god fråga. Alltså, det tänker jag också. Men grejen är det är att även om antalet medlemmar, det är i alla fall så som man producerar på nationell nivå, även om antalet medlemmar minskar, så utvecklar sig lönen, alltså totala lönesumman, för det är den man beräknar på, det är inte på antal personer, den utvecklingen är starkare än antal medlemmar som minskar, man säger så. Det som för mig blir lite orimligt, det är den här stora skillnaden mellan utfall 21 och budget 23 på 4,7 miljoner, hur kan det vara en sån våldsam ökning? Och när de andra åren vi bara har cirka 900 000 i bidrag. Ja, jag har ju nämnt på det. Men, har jag besvarat på det? Ja, jag tror det. Är du färdiga med det? Ja, nej, det är jag inte. Men... Ja, kök och hela, varsågod. Jag antar att jag ska kök och hela när det handlar om ekonomi, men jag tror en sak man kan begrunda, det handlar om en demografisk förändring i församlingen. Därför att det är så att folk som flyttar in är ofta ganska välbeställda, för att det här blir liksom, det dyrare område att bo i. Och generationsväxling är så att församlingen också blir yngre och yngre, och den grupp som växer är människor i förvärvsarbetande ålder, från 30 och 40 år. Och de som försvinner härifrån är de som inte har större inkomster. Så att det är inte bara så att lönen åker upp rent generellt för alla här, utan det är också så att demografin förändras. Det är en stor förändring, därför att vi har en avflyttning på 12-20%. Alltså så mycket folk går in och ut hela tiden i församlingen. Så det kan slå jättemycket med sådana oss. Tack. Är det några fler frågor på den externa resultatplaneten? Fem. Så var så det för. Vi tittar då, jag nämnde kort när jag gick igenom personalkostnaden, att det finns en personalbudget också och att det matchar. Om ni går över till sidan 14 så ser ni den personalbudget som är framräknad för 2023. Och det som jag nämnde, 60 personer är anställda, 60 tjänster kan jag säga. Och det motsvarar vår sysselsättningsgrad om 54,05. Alltså 60 tjänster som motsvarar 54,05 heltidsanställda. Och utöver det, och där ser ni också att det finns vissa tjänster som är vakantsatta, till exempel den bästa företaget.
Utöver det så finns det också i personalkostnaderna en budget för timavlönare. Och det innefattar ju vaktmästare, extra vaktmästare, det är körassistenter, det är sommarjobbare. Här är kyrkan på kajen har ju 6 sommarjobbare som arbetar 3 veckor varje sommar. Det är semestervikarier på kansliet och backar för bokningen. Och sen är det också konfirmandledare då för olika läger i juni och augusti. Plus att det finns en timanställd som är tjänstledig. Eller hon är egentligen tjänstledig, men hon är timanställd under sin tjänstledighet på 10 timmar i veckan. Och de är extraanställda, och där är det en totalbudget på inklusive arbetsgivaravgifter på 1,860 000. Och de pengarna ingår ju då i den här budgeten, personalkostnader på sidan 5 som vi pratade om nyss. Är det några frågor på det? Då fortsätter vi. Arbetet för förtroendevalda, det var ni ju redan nyligen beslutat att fastställa reglementet för. Och här ser ni omräknat då till aktuellt prisbasbelopp, vilket belopp det är som kommer att gälla för 2023. Sammanställning där. Och det står också en skrivning om att det är förrättningsarvode och erkänner förlorad arbetsförtjänst att det föreläggs dagens 20-fullmäktige. Sen har vi ett avsnitt om målkapital. Och målkapitalet då, det är ju den miniminivå som församlingen har åtagit sig att uppnå, att hela tiden ha intakt så att säga. Och det är 95 miljoner kronor. Om vi går över till, jag kommer att säga om den budgeten, för sidan 21, där har ni en balansbudget för 2023. Den är lite, men det är många antaganden i en sån budget. Men där kan ni se, det, alltså, vad vi säger här på sidan 16, det är att det ska finnas ett målkapital, det vill säga att det ska finnas åtminstone 5 miljoner kronor i eget kapital. Och om ni tittar då på 2023, alltså kolumnen längst till höger i budgeten, budgetprognosen för 2023, där ser ni att det egna kapitalet, summa egna kapital, är 136 383 000. Så det innebär att det finns ett målkapital som är ungefär 33% högre än det som är fastställt. Om är det några frågor på det? Sen på vårdens sida så har vi investeringsbudgeten, och där har vi stått och nämnde lite grann att det kan komma till kommande poster och under innevarande år 2023. Men det som finns budgeterat och som är lite att känna till, och det är ju dels på sidan 17, så ser ni de pågående investeringar som ni redan har beslutat om, det vill säga som ni beslutade om föregående år, men som förväntas bli klart antingen till hösten nu eller till 20, nästa år, det vill säga som då kommer att åsamta avskrivningar. Det vill säga, för avskrivningen är ju att man tar den kostnad man har haft en investering och så delar man upp det under nyttjandetiden. Så om någonting förväntas vara i 40 år så delar man upp den kostnaden i 40 delar, så portionerar man ut det under 40 år. De nya investeringarna som är aktuella och som vi ska ta ställning till budgetberedningens förslag så småningom här, det är ju de här 4 som finns uppräknade här. Det är solceller nära höjden på 600 000. Det är ett ytterdörrtak i Gröndal på 685 000. Det är en vidareutveckling av den här lekkyrkan som finns i Gröndal på 100 000. Och sen är det armaturen i Mälarhöjden som behöver bytas och uppgraderas. Och det blir totalt sett nya investeringar på 1 785 000 kronor. Är det några frågor? Ja, sen har ni en underhållsbudget också på nästa sida, och det är sånt som, alltså investeringar är ju sånt som man ska då, som man förväntas vara under en längre tid, men sen kommer det ju reparationer och sådana saker och löpande underhåll. Och då finns det en budget även för det, och där är på totalt sett intagen i den stora budgeten med 1 miljon kronor för samtliga 3 distrikt, eller samtliga 3 kyrkor. Kvarterskyrkan blir ju så där var den långkostnaden. Och det finns en spes här som är framtagen av tidigare fastighetschefen
Och sen finns det lite där sjunkplanerat underhåll också inlagt till det här. Det är riktigt att det dyker upp lite små kostnader, om man säger så, det här under året. Är det några frågor på det? Då ska vi se, om vi går vidare då i materialet så kan vi bara, ja, budget per verksamhetsområde, området var ju Kristoffer Pekt väldigt väl och ja, det är, ja, om det inte är några frågor mer på sidan 20 så tänker jag gå vidare. Balansbudgeten, den har jag nämnt att den är till sin karaktär ganska svår därför att den är ganska osäker skulle jag säga, därför att det är många antaganden man måste göra, att man ska räkna fram hur tillgång och skulder ser ut vid nästa års utgång, det vill säga ett och ett halvt år. Men det som är viktigt ändå, och det kan man ju säga, det är just att det finns ett ordentligt egenkapital, som jag nämnde så stiger målkapitalet med 33% ungefär, och det är viktigt, och nästa viktigt, för det är ju det är viktigt att hålla koll på. Sen sist, ska vi säga, på treårsplanen då på sidan 22. Där har vi ju, där redovisar jag egentligen då, det är den här Excel-modellen som jag nämnde att man får på nationell nivå när man ska räkna fram då kyrkoavgiften. Här ser man då vilka antaganden som är gjorda i och där kan man se det här som vad heter det, som jag nämnde eller som vi snart också vidare tittade hur det tittar på demografin och inte bara inkomstutveckling. Jag pratade inkomstutveckling, men det är naturligtvis en, i förlängningen en produkt av både demografin och att lönerna stiger så att säga. Men där ser ni lite så anledningen till att då man kan anta att kyrkoavgiften verkligen stiger så pass mycket mer. Raden ska jag säga. Nu ser jag kyrkoavgiftsrad nummer 4. Kyrkoavgiftsunderlagets ändring i riket är 2,4. Medan kyrkoavgiftsunderlagets ändring i församlingen, där är det, och det här är inte jag som har hittat på, utan det här kommer från nationell nivå. Där har de 3,8. Och det är det som gör att kyrkoavgiften stiger så pass mycket mer. Och ni ser att det är 1,4% skillnad mellan riket och församlingen. Medan senare år så är det liksom bara 0,4 och det var också, och det här är alltså siffror som kommer från nationell nivå, det är ingenting som jag hittar på själv, utan jag vill bara redogöra för att så här ser ut. Sen är det den här löneökningstakten, det var vi kanske inhämtat ifrån SKO, det vill säga Svenska kyrkans arbetsgivarorganisation. Det här är deras rekommendation av vad man ska anta, 3,2. Sen vet jag att industriparken ligger som 4,4 igår, det är någonting annat. Men det här är det som ska också, eller som, ja, det bästa möjliga bedömning i budgetgivningstillfället. Kostnadsökningstakten där, det ser kanske lite dumt ut. Där är, alltså den här budgeten är framställd när det gäller kostnader på det viset att vi har liksom summerat ihop alla kostnadsäskanden som har kommit in från verksamheten och inte lagt på någon inflation. Det låter kanske lite märkligt, men när vi i tertial, när vi i sista augusti ska jag säga, när jag tog fram bokslutet då så insåg jag att alltså kostnadsnivån, de externa kostnaderna var knappt 50% av budgeterat. Och det är klart att det kommer in mycket på slutet, det är jag medveten om så att säga. Men att veta då att först att kostnaderna under innevarande år, som har varit ett fullt år så att säga, där det har verksamhet ända sedan januari, att de kostnaderna var så pass mycket lägre än vad budgeten för innevarande år var. Och då blir det väldigt konstigt om man dessutom då, när man gör budgeten på 2023, lägger, alltså när man vet att det finns, att man inte utfallet når upp till budgeten innevarande år, att man dessutom lägger på en inflationsfaktor så att säga. Så att det är det som är anledningen till att det inte är någon kostnadsökningstakt här i den kolonien, ska jag säga. Ja, och sen så, ja, där ser ni igen, det är samma budget som kommer igen, det är samma siffror 2023, och så finns det då en plan för 2024 och 2025 där man helt enkelt räknar upp utifrån de antagandena som finns ovan. Är det några frågor?
I så fall då kan vi bara konstatera att det finns ett budgetberedningsförslag till beslut. Va? Tack, Anna Kari. Då begär kyrkologen att det finns en liten grej. Och sen är det Lars-Olof Landin och sen är det Anna-Lis Strömberg. Varsågod. Tack, jag tänkte bara vara tydlig att det står ju, det var ju från början också budgetberedningens förslag till beslut, men det är ju också kyrkorådets förslag till beslut, om vi ska vara riktigt formella. Så det var bara det vi förtydligade. Kyrkorådet föreslår enligt de här punkterna som står på sidan, det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olika punkter. Kyrkorådets förslag. Tack! Så. Tack! Christer, då är det Lars-Olof Landin. Medan LO vandrar upp till mikrofonen så tänkte jag bara säga att du tar frågeställning och sånt nu om ni har frågor om verksamhetsplan och budgeten. Och eventuella yrkanden tar vi på punkt 10 och 11. Jag vill bara stryka under det som Christer inledde med och säga att det har varit ett väldigt bra arbete för att få fram den här verksamhetsplanen och budgeten. Jag vill bara understryka att det är vår uppfattning också i partipolitiken, storbunden i Svenska kyrkan. Vi tycker att det här arbetet har varit fantastiskt stimulerande och roligt att vara med. Jag skulle samtidigt påpeka eller trycka under ett par punkter i budgetdirektiven som vi är extra glada för. Och det är att vi ska satsa, fortsätta satsa och prioritera på information och kommunikationsinsatser i församlingen. Tala om vad kyrkan gör, för just det som Christer berättade för oss som han hade upplevt på morgonen, det är upplevt säkert många, men vi är ganska dåliga på att få ut det. Vi måste vara mycket bättre på att tala om vad viktig kyrkan är, inte minst i de här orostiderna när just själavården är kanske det bästa, den viktigaste tjänsten som vi behöver i det här samhället. Därför är jag glad att vi fortsätter att satsa på kommunikation, vilket har varit ett önskemål och ett krav från vår sida hela tiden. För det är jätteviktigt att kyrkan kommer ut med våra viktiga verksamhet. När det gäller kyrkliga handlingar också så nämns gudstjänstutveckling, vilket jag tycker är jättebra att vi satsar på. Därför att det gäller, för att komma ut med information så måste man vara relevant. Man måste upplevas relevant i samhället. Och det är faktiskt hälften av de tillhöriga i församlingen som inte har någon större kontakt med kyrkan överhuvudtaget. De får aldrig någon information och kontakten i skolan minskar och sådär också. Så att det finns ingen naturlig kontakt som det fanns förr i tiden. Och det gör extra viktigt att vi blir relevanta och tydliga när vi hörs. Så det är mycket roligt att de punkterna finns med och verkligen satsas på det här. Och det sista jag skulle påpeka på slutet, satsningen på ideell verksamhet. Vi kommer att gå mot kärvare tider och Anna-Karin gjorde ju en väldigt bra uppställning på hur man externt kan titta på det här, nämligen det är ju så att även i budgeten 2023 så är intäkterna lägre än verksamhetskostnaderna, inte särskilt mycket, de ligger och balanserar ungefär på samma nivå. Men vi har samlat på oss ett väldigt bra kapital, så vi har ingen omedelbar kris, men vi måste vara klara på att våra kostnader hela tiden överstiger intäkterna i verksamheten, och så kan man hålla på sig så länge. Sen har vi då kapital som balanserar det här, så vi kan göra nu. Vi måste vara observanta på det, och det innebär ytterligare att vi måste i framtiden vara medvetna om att vi måste gå in i ideella krafter i kyrkan. Vi måste få mer hjälp av våra medlemmar, vi måste få en kyrka som går för sig själv, så att säga, och inte bara finansieras. Men med dessa ord sagt så tycker jag att det är ett fantastiskt resultat som också kyrkled och församlings- och förvaltningschefen har gjort i det här arbetet. Det är en tydlig budget med mål och målsättningar som är tydligare, mycket tydligare än vad vi haft förut. Och vi har också bestämt oss för att mäta målen hela tiden. Jag tycker det finns en bra balans i den här, och det är dessutom ett mycket tunnare papper än vad det brukar vara, vilket är en fördel. Tydligt och klart. Tack! Och med dessa ord så yrkar jag bifall till att den här verksamhetsplanen och budgeten som kyrkorådet föreslår att den fastställs. Tack! Tack!
jättegärna komma upp sen. Lycka till sen. Nu, Anna-Marie Strömberg. Varsågod. Jag kan instämma med föregående talare om att det är en väldigt bra beskrivning av verksamheten och välgörande kortfattare. Ändå så har man ju fått med alltihopa, hela fältet av de här fina verksamheter. Speciellt tackar för att vi ska delta i kulturnatten nu som jag har hållit på och tjatat om ett antal gånger. Nu är vi med här och ger kanonerbarnen. Och det är också väldigt roligt att konfirmandlägen nu kommer igång. Det är betydelsefullt i och också att när man socialarbetare så är man extra glad över att det är roligt för alla. Att det inte handlar om föräldrarnas ekonomi utan även föräldrar som har stått på ekonomi och kan eftersom kyrkan tar. Men någonting som jag skulle vilja lyfta fram är vad som jag har upplevt under de ganska korta tid som jag har varit kyrkoaktiv i kyrkans fantastiska förmåga att ställa om istället för att ställa in, förmågan att bemöta krissituationer och att raskt ställa om sin verksamhet så att den används bäst för de som verkligen behöver det. När flyktingströmmarna kom 2015, när pandemin bröt ut, och nu i våras när kriget i Ukraina var man ställde om och såg till så att ukrainska flyktingar fick stöd som de så väl behövde. Och snabbt gick det. Jag var jätteimponerad. Många gånger i kyrkan faktiskt bättre än de offentliga institutionerna där allting ska utredas i parti och minuter innan man gör någonting. Jag hoppas att det inte blir några fler kriser, men om det skulle bli så vet jag att våra församling kommer att göra ett väldigt bra arbete. Ställa om och göra det bästa möjliga av de resurser vi har. Så att, tack för ett bra förslag. Kyrkorådets ordförande får inte yrka bifall, men det får jag göra. Så att, då yrkar jag bifall till mina förslag till verksamhetsplanen till budgeten. Tack Anna-Marie Strömberg. Talar listan en blank. Är det någon som vill begära ordet? Nej. Så går vi vidare till punkt nummer 10 och då ska vi fastställa kyrkoavgiften. Det finns endast ett förslag och det är att fastställa kyrkoavgiften till 73,5 öre. Kan vi få ett beslut? Ja. Kan vi då fastställa kyrkoavgiften till 73,5 öre? Ja. Finner så. Då på punkt nummer 11 så ska vi fastställa verksamhetsplan och budget inklusive flerårsplanen. Kyrkorådets förslag till beslut är att anta förslaget till verksamhetsplan och budget för 2023 utvisande ett överskott på 1 545 000 kronor. Att besluta om förslaget till nya investeringar till ett totalt anskaffningsvärde på 1 285 000 kronor. Att delegera till kyrkorådet att under året besluta om erforderliga efterlängningar av budgetramar för distrikt och centralt verksamhetsstöd. Att delegera till distriktschefer och kanslichefer att under året tillsammans med kyrkoherde besluta om erforderliga omdisponeringar inom respektive rambudget. Att anta förslaget till arvoden för förtroendevalda och kyrkvärdar under 2023. Att fastställa miniminivå för församlingens egna kapital, småkapital till. Jag har bara fått yrkanden om bifall. Är vi redo för beslut? Ja. Kan vi då fastställa verksamhetsplan och budget och kyrkorådets förslag till beslut? Ja. Fekerså. Bra, då är det inte långt kvar på den här kvällen utan vi hoppar raskt vidare till punkt nummer 12 och då ska vi fastställa kyrkofullmäktiges sammanträdesdagar för 2023. Thank you.
Då är förslaget till fullmäktiges sammanträdesdagar 1 juni och 9 november 2023. 1 juni och 9 november. Och det är klockan 19. Här i Uppenbarelsekyrkan. Kan vi fastställa dessa dagar? Ja. Då har vi kommit till punkt nummer 13. Vi har inte kommit in några övriga frågor. Här talar vi samman. Eller talar vi samman här. Då går vi vidare till punkt nummer 14. Tack så jättemycket för en trevlig kväll. Det kommer alldeles strax till att man kan vara äta. Tack så jättemycket. Thank you.